Jag har en reaktionsformel som visar en fullständig förbränning av etanol som visas i den här tabellen. och Jag ska skriva in de ekvivalenta substansmängder som gäller för respektive ämne. Och Det första jag gör det att titta tittar på reaktionsformen. En etanol plus tre stycken syrgas reagerar och bildar två stycken koldioxid och tre stycken vatten. Och här så har jag ingen koefficient så det betyder att koefficienten är en etta. Så är det inte utskrivet någon koefficient så finns det en koefficient och det är en etta. Och Det betyder alltså att en etanol för att den ska reagera så behövs det tre stycken syrgas. och Då bildas två stycken koldioxid och så bildas det tre stycken vatten. Så har jag en mol, det är ju bara ett antal, så har jag tre mol etanol så behöver jag tre gånger så mycket syrgas. Alltså tre mol syrgas. Och det som bildas här då, då tittar jag på ettan här och tvåan. Så en sån bildar två såna. Det betyder att en mol bildar två mol här. Två mol, dubbelt så mycket. Koldioxid. Och sen ser jag en mol etanol bildar tre gånger så mycket vatten. Alltså får jag tre mol här. Sådär.